Smoke ashes, fuck war, I'd rather fight like Cassius. Yeah, spitting rhymes over mad bliss. Yeah, yeah, it's not for me to say, motherfucker. I'm the greatest motherfucker. I've been working hard, I've been doing better, motherfucker. Now it's time for y'all to fear me, motherfuckers. Hej allihopa, Charlesberg här med en ny video. Och i dagens video så tänkte jag visa er 5 stycken övningar som ni kan göra varje dag för att slippa ryggproblem. Ryggproblem är ett stort problem i samhället på grund av hur vi jobbar. Vi sitter i bilen mycket och mycket stress bygger upp liksom, och vi hamnar i dålig hållning. Så det här är ett väldigt bra sätt att få loss alla de stelnaderna i ryggen och även i framsidan av höften, där det även sätter sig mycket skit på grund av att vi sitter mycket i kontorstolar och så vidare. Så 5 övningar som ni kan göra varje dag. Ni kan göra det. Jag rekommenderar att ni gör det direkt när ni vaknar, eller så gör ni det som uppvärmning när ni ska träna, men ni kan också göra det på kvällen när ni kommer hem. Kör vi! Kom igen. Där har vi det. 5 stycken övningar. Vi hade cat and cow, rotationer på golvet, sälen, barnet och en höftböjarstretch. De 5 övningarna är otroligt effektiva för att få loss spänningar i ryggen och såklart i höften då. Och det är någonting jag använder med nästan alla mina klienter, och jag gör det själv varje dag innan jag ska börja träna. Så kör på det. Och om du inte har sett min andra video där jag pratade om hur man får en bättre hållning, så gå in och kolla den också. Kombinera de här övningarna med de övningarna, och så kommer ni slippa väldigt många problem. All right, tack så mycket. Peace.